Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Björn Tass och Tommy. Dagens film är Friday the 13th, part 2. Filmen i korthet. Ja, den utspelar sig 5 år efter första filmen. Vilket är lite lustigt för att den är från 1981. Utspelas alltså betydligt senare, så när den släpptes utspelas den i framtiden. Men det är en grupp ungdomar som kommer till ett läger för att lära sig bli lägerledare för barn och sådär. Och medan de är där ute så börjar det hända saker, och det är ju för att det övergivna lägret på andra sidan sjön är Camp Crystal Lake, där Jason Voorhees försvann för 20 år sedan. Och ja, de börjar ju mörda sig en och en. Bra summerat. Jag tänkte det är liksom en kul grej med det här, lite grann som en disclaimer, är att nu när vi spelar in det så är det faktiskt fredag den 13, men avsnittet kommer ut som vanligt på onsdagar. Men det är ju intressant inledning av filmen när de går igenom lite senare från förra filmen i slutet där, när den här tjejen som överlever från förra filmen liksom har mardrömmar. Så det är väldigt stiligt gjort. Ja, inledningen är ju en kompromiss. För det var så här att hon som var med i första filmen var inte så sugen på att hålla på med skådespeleri mer. Men drog sig med på det här och fick ju göra den här sekvensen som utspelar sig 2 månader efter första filmen. Och där har hon en mängd mardrömmar som sammanfattar förra filmen för publiken. Och sen går det som det går. Det ska tydligen ha varit för att hennes deltagande i första filmen drog till sig en ganska otäck, fanatisk, fick en ganska sjuk beundrare som förföljde henne, och därför ville hon sluta med skådespeleriet. Ja, det kan ju sätta käppar i hjulet så att säga. Mm. Jag vet inte vad jag tyckte om början riktigt. Jag tyckte det kändes väldigt utdraget med alla flashbacks. Jag tyckte skådespeleriet när hon ligger och jämrar sig, det är inte särskilt bra. Men då hon inte riktigt ville vara där heller kan ju förklara en del utav det. Jo, men precis. Det vet jag ju nu, för visste inte det innan. Men ändå tycker jag, då kunde de lika gärna skippat det, tycker jag. Mm. De kunde ju bara använt flashbacken. För de använde ju ändå sekvenser från förra filmen. Mm. Så hon hade egentligen inte behövt vara där. De kunde ha haft bara liksom att någon som sitter och läser en tidningsartikel eller någonting, att hon har försvunnit. Mm. Eller bara liksom när de pratar om det där vid lägerelden. Ja. Som sagt, de hade kunnat göra det på så många andra sätt. Den där börjarsekvensen är onödig. Det kändes väldigt seg, tycker jag. Ja, de gör ju en sammanfattning senare i filmen där, som sagt, när de sitter där vid lägerelden och så det är helt meningslös. liksom etablerar att hela den här tragedin från första filmen och figuren Jason, det har ju liksom blivit som en redan en legend som utifrån det bygger vidare då. Men jag tycker ändå det är stiligt hur de har filmat. Att man får ju inte se hur han ser ut, utan det enda man ser det är ju hans skor och typ upp till byxorna ungefär. Ja, det gillar jag också. Att det liksom, du följer bara efter hans fotsteg. Och du ser genom hans syn. Liksom kameran skakar lite grann, alltid bakom träd eller bakom ett hörn. Det är ett intressant sätt att filma på, tycker jag. Ja, det är ju någonting som man har tydligt inspirerats av Halloween, som var liksom första konventionella, moderna slashern som vi har pratat om förut. Och i och med att den här filmen då är som sagt, det är en slasher. Medan första fredagen den 13, det är ju mera ett mordmysterium.
liksom vem är mördaren liksom. Och, ja. Så då har man liksom ett etablerat sätt att filma och göra liksom en spännande scen utifrån det. Men det är ändå snyggt filmat, börjar sekvensen där när man ser dem gå längs gatan in i det bostadsområdet. Det påminner faktiskt väldigt mycket om Halloween nu när du säger det. Så det är som du säger, väldigt inspirerat därifrån. Jag hade ju missat liksom vilken film jag hade valt för idag, så jag började fundera på om vi hade slängt igång i Halloween någonting. Sen så kom jag på vilken dag det var idag. Alltså är det en hommage introt där kanske? Är det därför de vill ha med det? Nej, det är mest bara för att sammanfatta förra filmen och göra sig av med överlevaren. Så att, ja. Jag menar, introt där, det är så likt Halloween så det känns som att det är nästan en hommage. Just när de går efter gatan i alla fall. Ja. Jag undrar lite grann var som bodde egentligen. Stod det? För jag tänkte, hur långt tog sig Jason där egentligen för att ta koll på honom? Hörde, det tänkte jag inte ens på. Liksom han ska ju hålla sig runt Crystal Lake, men ja, han tog sig en liten tripp. Ja, det är som jag säger, det är en kompromiss. Det behöver inte vara 100% logiskt. Ja, i tian i rymden så då, han kan gå vart han vill. Han åkte till New York ett tag också i en film. Så. Vilken film är New York? Takes Manhattan heter den. Ja, men då kommer han ju på ett kryssningsskepp också. Så det är... Ja, just. Så han åker på semester helt enkelt. Ja, men jag tänker också det är snygga miljöer med dels den där sjön och alla de här typ lägerbyggnaderna runt omkring området och skogen och så här. Och så de här effekterna från åskan där liksom. Det är rätt snyggt. Snyggt gjort. Jag tyckte det är intressant med rekvisitan, att man har liksom etablerat att den här mördarfiguren Jason, alltså i den här änden av filmserien så är han ju ingen övernaturlig varelse, utan han är ju bara en människa som har bott i skogen i en massa år. Och det syns ju också. Han har ju tagit över en gammal stuga i det där gamla övergivna lägret och försökt att täppt igen hål i väggarna och så vidare, liksom bor i det där skjulet. Så liksom att man får lite svar på vad han egentligen gör där ute. Att man har att göra med en människa. Han kändes väldigt mycket som en klåpare i den här filmen jämfört med hur han porträtteras i senare filmer. Som en vandrande maskin typ. Ja, det är ju en förändring som görs allt eftersom. Det är så att han som skulle vara stuntman till det här. Det är 3 personer som spelar Jason. Och det är kostymdesignern Alan Lutter. Han som är i början där. In i staden. Sen är det Warrington Gillette som spelar Jason i de flesta andra scenerna. Och så stuntman Steve Duskowitz. Och det är faktiskt så att Duskowitz gjorde illa sig flera gånger under inspelningen. Och tyckte inte alls att det var särskilt roligt. I en scen kan man se att han har en blå tumnagel. Jo, det la jag märke till. Och den här scenen när de är i skjulet och Ginny hugger mot Jason med vad är det, en yxa eller vad det är. Så blev han skadad i handen. Så han fick stå ut med ganska mycket där och var ganska sur. Och det hade sina effekter under inspelningen. Och det är faktiskt så att Amy Steele som spelar Ginny, hennes rädsla vid slutet här när Jason kommer in genom fönstret, det är en riktig scen. Alltså hennes riktig rädsla i den scenen, för att hon inte alls beredd på vad som skulle hända. Och det var ju då att Duskowitz var ju ganska sur och inte opålitlig men oförutsägbar. I och med att han var så less på inspelningen. Så att, det yttrar sig så. Jag hoppade till vid den scenen också. Ja. Han kom så tvärt. Riktig jump scare. Ja, alltså det är ju en liten egenhet där också. Att det spekuleras att hela den här scenen i stugan är en drömsekvens. Då är det tänkt att Ginny håller på att yra av sina skador. För att det är inte så mycket som hänger ihop.
Och det är också någonting som mer eller mindre bekräftas i tredje filmen som utspelar sig direkt efter. För då är det nästan som att det fortsätter bara från när Jason är i skjulet. Jag tror inte jag har sett tredje filmen. Och det skulle vi svara lite grann på. Jag tyckte slutet på den här kändes väldigt ifrånkopplat. Lite grann. Från bara jumpscare att hon blir tillfångatagen bakifrån och sen så bara rullas hon in i en ambulans. Liksom, det känns som att det fattades någonting däremellan. Ja, så det skulle förklara om det var en drömsekvens. Men det hintar de ju på liksom, med introt också. Ja. På så sätt så kan ju introt funka. För hon höll ju också på att drömma och det var liknande. Ja, Hur de betedde sig. Yrade bara. Men vart var Paul i slutet? Det har man aldrig fått något svar på heller. Han blev bortglömd. Han bara försvinner. Finns inget svar om han mördades eller inte. Ja, okej. Jo, men det är ju bra skrivet. Jag tycker en intressant detalj där med skådespelarna. Att man har ju byggt upp ett persongalleri där med olika personligheter. Och det är lite roligt att den figur som ska liksom vara skämtare och lätta på trycket lite här var. Att han får faktiskt överleva. För i många sådana här filmer så brukar den roliga människan bli huggen i väldigt små delar. Mm. Det var faktiskt ganska många som överlevde egentligen om man tänker på alla som var med där i början i campet. Mm. Det var ju väldigt många som stannade kvar i kasinot, baren där, känns det som. Ja, jo. Det har rätt det. Det var bara Paul och Ginny som åkte tillbaks, har jag för mig. Ja, det var bara de som åkte tillbaka. Resten stannade kvar där. Ja, men jag tänkte det var ju ett intressant skådespeleri av alla de här ungdomarna liksom. Mycket så här cheesy voice acting och sen också gjorde några anteckningar. Jag tyckte det valet av kläder vissa gånger. Jag tror det var ju typ en av dem som hade typ ett par badbyxor och det såg ut som att det var liksom en karta runt omkring den med liksom en sån här kompass i mitten. Jag har inte ens märkt det. Ja, men alltså jag vet det, ibland så kan jag bara liksom, det här ser väldigt skumt ut. Och sen så med tanke på att det är ju trots allt 80-tal så det är ju sånt här liksom lite väldigt Exploitation. tight mode med liksom tajta shorts och magtröjor och som ska visa naveln och så här så att Ja, inte bara det utan det här är ju Crop tops. Nej, men alltså det är en grej som är med de här filmerna att jämför man andra sådana här högtids-slashers som Halloween då, så var det ju fredagen den 13 som började med att ta lite mera sexigare vinkel med folk som är uppklädd lite och lite avklädd och det är något som är återkommande och som också användes som ett säljargument för filmerna. ja, det är en klassiker inom väldigt mycket B-filmer när man liksom går efter de 3 benen. Blood, bullets, boobs. Ja, i princip. Tänka sig vilken filmerna gör sig för en särskild publik. Och därefter då. Sen var det ju också en grej här med att AIDS-krisen från 81 skapade ju en panik i samhället och ledde till att populärkulturen producerar många filmer där ungdomar beter sig illa och sen de tar droger, de har sex och så vidare och därefter mördas. Och det är lite pekpinne för att man ska sköta sig. En följd av dåtidens kultur helt enkelt. Precis, har du sex då blir du mördad. Det var ju så gott som hela... Men då hade det här lite motsatt effekt då, att man gjorde en franchise på att göra spektakel av dessa nakna människor som huggs i bitar. Så att, ja. Ja, men det var ju liksom många bizarra sätt som de dog på. Jag tycker liksom
det var väl vissa av dem som det var synd om, speciellt han som satt i rullstol. Mm. Som blev sen liksom nerkastad vid den där liksom långa trappan. Tror jag var. Ja, man säger så här, rent specialeffektmässigt, alltså det är ju inte några utdragna mordscener utan det är väldigt snabba klipp så. Men det är ju ändå kompetent gjort liksom, och det är ju inte, om man tänker med senare filmer i serien men också i genren, så är det ofta mycket spektakel med hur folk ska dödas. Och det blev mer populärt att det skulle vara så. Det varit mer fokus på det. Ja, publiken kräver mer söl och spektakel. Ja. Jag tycker nästan bättre att det är så här att man får se en viss del och så sedan så klipper man och så sedan så ser man, ja men här har du kroppen. Som antingen liksom har hängts upp eller att den är typ någon garderob någonstans. Ja, det är någonting som återkommer från Halloween och sådär. Att genom sista akten av filmen att tumla runt i ett tomt hus som är fullt med likdelar. Så det, ja. Ja, men alltså skådespelarmässigt, man ser att det är ju kanske inte allt för vana skådespelare. De kan sina repliker men deras vad ska man säga, takten och samspelet är lite knaggligt. Men mycket av det här kommer ju av att det är ju väldigt låg budget på de här filmerna, och sen när de gjorde en filmserie av det hela så gjorde de dem väldigt billigt och väldigt fort. Ja, som du nämnde, ett par år eller någonting. Ja. Och då gör man filmerna ganska fort. För det tar sällan 1 år att göra en film. Det brukar ta lite längre. Vad det gäller musiken så är det ju väldigt mycket stråkmusik i ett frenetiskt tempo som påminner lite om den här Hitchcocks Psycho. Och det är ju någonting som också har blivit ikoniskt för filmserien, att ha den här speciella stilen. Och blanda upp det i de här underliga viskningarna som är liksom en antydan till vansinnet liksom. Det ska skapa en panikartad stämning. Jag vet inte om det blev väl något liksom som en min senare att när man hör det där ljudet, det är då han liksom teleporterar genom området. Han är ju en väldigt effektiv mördare ändå, tycker jag. För det gick väldigt fort för han att ta ihjäl så många. Han hade väldigt mycket problem med Ginny dock. Alltså vissa hade han problem med, men många tog han ju utan problem och väldigt fort. Och att han kan smyga så jävla bra också. Med tanke på hur klumpig han var med Ginny där. Mm. Ja, det är någonting de försöker liksom antyda här i den här scenen när de pratar om han runt lägerelden. Att hur har han överlevt? Ja, men han är ju en jägare. Så han smyger i skogen, fångar djur med snaror och vapen och allting. Och det är lite roligt. Det är någonting som återkommer i den här 2009-versionen av filmen. För då har man lagt mera vikt på att han är en jägare. Från 10 års ålder. Ja, tidiga tonår. Ja. Jag tänker det är väl mest musiken som liksom för fram mycket av de här ljudeffekterna. Eller vad jag kan komma ihåg vad jag såg. Jason ska ju vara som en tyst jägare som vi sa. Han ska ju bara smyga sig på, han pratar inte eller någonting, så då är det ju musiken som får föra hans beteende framåt mest. Fick jag en känsla av i alla fall. Ja, det är liksom stämningsmusiken som ska liksom etablera hans närvaro. Det och kamerarbetet. Mm. Det är väldigt mycket POVs från just hans perspektiv. Vad är det som skulle kunna gjorts bättre av övriga tankar? Ja, vi har väl lyft det mesta redan där.
Sen övriga tankar, det är mest det här jag har berättat om produktionen. Och att börjarsekvenserna är som lite onödiga. Man kunde ha kortat ner den och gjort den lite simplare. För utdragen var det vi sa. Ja, i början där. Ja. Då kunde man ha använt den tiden till att göra mer av filmen. För det är trots allt drygt 10 minuter av filmens speltid. Ja, som det där med vad hände med Paul i slutet. Precis, det är 5 minuters drömsekvens och sen flera minuter ovanpå det. Så drygt 10 minuter av 87 minuter. Så, ja. Det är som att de glömde bort Paul i slutet när de skrev skriptet. Eller så fanns det skripten men glömde när de skulle spela in. Ja, men vi glömde det med Paul. Ja, men vi hinner inte. Ja, det är ganska enkla filmer men det visar sig ju ganska fort att de drog in väldigt mycket pengar. Filmen har en budget på 1 250 000 dollar. Drog in nästan 22 miljoner. Uff. Hörde det var vinst. Ja, de vann verkligen på att klämma ur sig en film om året sen. Ja, för det är ju grejen. Även om filmerna var dåliga så folk gick ju och såg dem ändå. För att det liksom, ja men det är ju fredag den 13 film. Klart man ser den. Jag känner lite grann att det är ju storyn med de flesta franchisen som började i liksom sent 70, tidigt 80-tal. Gjordes billigt, gjordes snabbt och folk gick ändå och se dem. Japp. Men idéer på film till nästa gång? Blir det Escape Pod? Ja, det är ju ett alternativ som vi skulle kunna se. Sagt, trailern till den var ju hemsk. Jag blev nyfiken på att se hur filmen är. Jag hypar verkligen upp nu. Nej, men det kan ju vara intressant. Ja, vi måste ju jämföra liksom olika typer av filmer, olika kvaliteter. Det är därför vi har den här podden. Vi ska dela med oss med andra. Så de kan bestämma själv, liksom, vill vi se någonting som är dåligt eller vill vi inte se någonting som är dåligt? Intressant att se vad som åstadkoms med en låg budget också. Ja. Vissa lyckas ju. Det känns som att man måste ju vara väldigt kreativ om man har en liten budget. Det blir nog återanvända mycket. Ja, absolut. Jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Hej. Tackar för mig.